Hallå, hallå Epson, Timothy här med lite problem med min P900. Ska se om jag kan fixa detta med en hand bara. Jo, så det är den här som inte vill om jag filmar. Ska se om jag sätter det här ljuset så där. Så ser du att den, ska man säga, den är inte riktigt, den går inte, den. Jag ser den gå in där. Och sen stannar den där. Så den vill inte liksom gå ner. Hur jag än gör. Och om jag filmar här. Ska vi se här. Jag kan komma åt här. Där inne finns en liten vit. Ska vi se här. Om jag zoomar in lite. Den där vita spärren där har jag fattat att om man trycker ner den så går den ut hela vägen med en linjal. Vi ser här. Om jag trycker ner den och trycker ut med andra handen på baksidan så kommer den ut hela vägen och då kan jag trycka ut alltså via backfeedern. Men den registrerar inte att den är ute. Så att jag kan inte trycka på, vad heter det? Jag kan inte trycka ut via frontfeedern. Jag kan inte trycka in, alltså jag kan inte stoppa in något papper där. För när jag trycker tillbaka den här igen. Svårt att göra med en hand. Sådär. Då vill den vill inte gå in hela vägen. Den fastnar liksom. Där, ser ni? Så jag vet inte vilket som är rätt. Sådär. Man kan inte liksom. Men om jag trycker ner flap, den här vita haken med en plastlinjal. Och trycker, alltså hjälper till så att den kommer ut. Då fälls den ut och då kan jag trycka från rear feeden. Så det är okej och jag behöver ju min skrivare nu för det här är ju storsäsongen. Där jag säljer mycket tryck. Så jag kan inte vara utan den nu. Så att, alltså jag kan trycka ut den men jag tänkte man kanske kunde boka en. Vad heter det? Reparationsleverans i typ oktober. Något sånt. För jag köpte den i december förra året. Så jag har fortfarande. Jag tror man har 1 år. Är det det? Ja. Men ja, så är det. Så ser det ut. Här är alla mina matte paper. Som jag inte kan använda. Här är lite tryck som jag har gjort innan. Jäkligt fina alltså. Tack så mycket!